Du tröttar ut mig. Det är 10. Ja, du är första. Ja, alla är första. Jäklar, det blir för en stor streck. Det är bra nummer. Där är han. Minus 4 degrees this morning. Fortfarande alldeles, ja det är ju alldeles uppenbart i alla fall att de här grabbarna Felix och August har sprungit oerhört bra, det kan vi fastslå. Det är ingen annan patrull som är faktiskt som tar ett vägval där nere så ni kan skönja där de kör. Är det några som... Kom igen Jakob och ris. Kom igen Jakob. Kötta då.